Men Whippet Hallå, vad händer med de här, dina siffror här? Alltså? Pilarna pekar neråt, vad är det som händer? Har du inte clickbaitat nog på senaste? Jag har ju sagt att du måste rapportera om Jockeyboy-dramat, Whippet. Jag har ju sagt det. Tjena hörni, idag hänger vi här med Softit och Chris Whippet. Och vi ska ha... Hur är läget med? Det är bra. Vi har raketbilar allihopa. Så att det kan inte vara bra liksom. Min är röd. Min är trasig. Så att vi alla ser trasiga för sig. Min är riktigt söndertrasad. Ja, du vet inte ens en dörr. Berätta vad vi ska göra för någonting. Vad ska vi göra? Det vi ska göra, vi ska flyga till Maze Bank. Och alltså bokstavtalet bara flyga. Vi ska inte köra. Det här är ju elbilar de här. Och man kan gasa och bromsa och sånt. Det vi ska göra, vi ska bara använda våra raketer på de här bilarna. Och ta oss ifall vi lyckas alltså, till Maze Bank. Största skyskrapan i spelet. Och först den som går in i Chris Whippets kontor och lägger en stor bajskorv på sängen vinner. Nice. Okej, okay, vi kör. Men du får ju köra fram, alltså du får ju köra på vägen, det är inte så liksom. Men du måste använda raketboosten hela tiden. Man måste använda raketboosten hela tiden. Okej, okay. Ja men skitbra, men ja, då kör vi. Är ni redo? Jajamän. Ni är redo att börja burna med däcket så att det ser så här coolt ut. Fattar hur många gråsuggor vi dödar just nu? Jag ber om ursäkt. Nej, okay. Gråsuggan sa just. Då kör vi. 3, 2, 1, gasa. Nej, jag fuskar. Jävla fucking shit. Vadå? Shit, vad aktiverat. Man får ju rulla vet du, men du får inte liksom. Man får rulla. Jag väntar på att min raketjävel håller på att recharga. Jag är snar man här. Det gör du rätt i. Ni åker på vägen båda två. Nej, inte. Ja, men jag måste komma ut till något bra ställe där jag kan hoppa. Ja, jag kör. Jag är här framme i polisstationen. Här finns det bra hopp. Här kan man hoppa. Du tänker. Softit, jag ser dig flyga där bakom. Whippet, vart är du på väg? Fan vad långt före den är, det här är ju otroligt. Ja, det var jag sist kom också, kommer nå det, men så sket det sig. Jag måste, även fast jag hade en lilla cheat mode activated där och något försprång, så det hjälpte inte alltså. Åh, nej, vad nära! Jag ser dig alltså, jag ser dig flyga. Det ser så sjukt ut. Fan, ni är en boost före mig. Ja, men det är bara en boost. Du tankar före mig. Alltså ni är så gulliga där tillsammans, för det är så här. Nej, det är vi inte. Det kan jag klar. Åh, nu du. Nu ligger jag på skadan. Att vi var ett par där. Det lät inte som att vi var tillsammans. Men det är inte det. Jag tycker jag hade en sån här matchade tröja. Vad gör jag nu? Vad är på fel sida av kartan? Jag ser den där borta på kartan. Jag boostar upp i det andra berget. Nej. Vad gör jag i det här berget? Nej, men varför är jag... Softis, du typ står bredvid. Jag står här och väntar på att min raketbil ska rechargas. Alltså. Det är typ det jag gör. Aha. Jag väntar. Jag är för berget här. Vad händer? Varför chargar du inte min raketgrej? Ja, du måste vara på alla fyra. Ja. Det är så vanligt. Nej, men åker du tillbaks? Vad gör jag nu? Och här var det hus. Ah, jäklar. Och här kommer jag ju inte ifrån. Men ja, du står där borta vid madrassen. Jag står emot ett vattentorn. Men då måste vi få backa ut eller något. Jag är skalman. Det får man. Du skalman. Ja, du får ju liksom linea upp ett vattentorn här. Det gick inte. Ja, det... Man får lära, men får man typ sen bromsa skit då? Det får man inte göra. Alltså backa liksom. Ifall man inte måste liksom. Jo, men bromsa. Alltså det är bara att du får inte köra någonstans. Det är väl det, så du får ju bromsa liksom och linea upp och så, men... Men man får inte röra sig någon typ 5 meter från sin punkt liksom. Ja, precis. Ja, men så. Då, jag har ju stått åt helt fel håll och väntat med raketbilen här alltså. Ja, nej, men jag ska linea upp. Ja, jag misstog det alltså. Okej, men då har du underlättat en del. Det gör det, ja. Jag kan tänka mig det. Okej, du ska bara lyckas komma upp på det här hållet alltså. Och just det, om du är på tak så får nej. Du... Skalmanna upp dig. Ja, du skalmanna upp dig. Ja, men om du är uppe på tak med kanter och skit liksom. Ja, men det är nice. Det är nice. Ja, det är inte så jävla nice att vara på tak. Ja, du menar ett hustak, inte på bilens tak. Jaha. Precis. Misstolkade. Som jag är nu och inte kommer ut riktigt. Jag känner igen det. Oj, jävlar, du åkte! Nej! Inte vattnet! Åh, jag klarar det! Jag är borta vid speedway-banan alltså. Vad gör jag på motorvägen nu igen?
Jag tror jag sitter fast. Det är så illa. Jag sitter fast i en speedway. Softy säger liksom in i stan och härjar nu. Är han? Ja. Åh, oh, jäklar, kom igen, jag kom. Ja, jag kom loss, det är härligt. Fy fan. Här kan jag inte köra. Undrar om man kan lära. Jag kan inte köra. Nej, det är ju bilar att parkera framför mig här. Åh, jag kommer! Fuck. Nej, men vart ska... Jag är ju taggad på att lägga en bajskorv i säng, alltså. Det är det, ja. Jag väntar på det här länge, alltså. Här. Är det garaget eller ingången som är målet? Nej, vi kör huvudingången, alltså. Det måste vara med stil, liksom. Woohoo, Softies! Hej. Softies, är du framme? Åh, där fick jag bra raket. Nja. Woo, jag står i min gar... Jag står framme på... Var står du någonstans? Jag är framme! Yes. Kom in, Softies! Såg du mig, eller? Jag såg bilen som flärpade på baksidan bakom mig. Ja. Åh, grabbar! Jag gjorde fel! Jag trodde jag skulle klara det, eller? Jag gjorde Chris Whippet och körde in en gastunna och sprängde mig. Min bil står där nere någonstans, alltså. Åh, nej, stackars. Jäklar! Stackars bilen. Nej, det är inte lätt. Jag kommer fram med stilen och jag tar en Range Rover. Jag lånar från Bosse. Försöker komma fram till dit man ska. Ni är framme, alltså. Jag är framme om typ 10 sekunder. Det blev inte en, oh, en raketbil jag kom fram med. 10 sekunder, I just wasted half my life. Kom igen. men jag menar liksom... Men tjena, grabbar. Läget. Kolla, åh! Vad gör du? Den flög ner. Kolla. Ser ni märket? Vart? Chris Whippet! Oh, hej, ni ser Chris Whippet-loggan, alltså. Det sluta fint. Nu, Softies! Ja. Sluta. Vad vill du? Lägg av. Vem är det? Vem? Åh, det är en pipe wrench. Fucking Whippet. Oh, yeah. Åh, sorry. Jag kommer få sånt jävla hår i huvudet, alltså. Nej, men Whippet, vi kommer ta det, Whippet. Vi kommer ta det, Whippet. Whippet! Vad är det? Whippet! Whippet! Sorry! Jag råkade! Var det någon som lappade till mig precis när du skulle gå in där? Jag skulle slå till Whippet, alltså. Jag tänker till det, sorry, Softies. Varför kom inte Softies in? Han tog det. Hör att jag varit i hjärnslagen, kanske? Ja, men vad fan. Det är så jävla sorgligt. Det är typ det här. Heter det trattverksamhet? Fuck, du får inte följa med när du dödar precis med kompanjon. Jag dödar. Livspart. Ni är mer än kompanjoner. Ni är liksom, ni är sambo och allt. Ja, jo, men du kan ju torka varandra. Här borta har vi 40-årspresenten. Mentalt. 40-årsbröllopet, Anne. Men Whippet, hallå, vad händer med de här, dina siffror här, alltså? Pilarna pekar neråt, vad är det som händer? Har du inte clickbaitat nog på senaste? Jag har ju sagt att du måste rapportera om Jockeyboy-dramat, Whippet. Jag har ju sagt det. Du måste göra det, för det handlar ju om liksom överleda nu, alltså. Nej, det där pallar vi. Nu tar vi en sup, tycker jag. Ja. Fucking, stod jag på radion? Varför gjorde jag det? Då? Jag snodde whisky, du fick radion. Jag skulle ha med en virre och så tog jag satte på det. Sätt dig på sån Britney Spears, liksom. Du behöver ta två virre, alltså. One more time, bam! Kan jag inte slå den? Kunde jag inte? Kan jag ta en virre där, eller? Nej. Funkar inte det? Åh, gin, det som är så vidrigt. Oh. Va? Du kan inte tacka dig till gin och tonic. Oh, det med lite citron och... Va? På riktigt? Det är det jag alltid beställer när jag går ut. Jag bara, GT, de bara, fan vad tråkig det är. Men tror du att du är fucking James Bond, eller? Ja! Shake it, nuts, du. Men en GT är det godaste. Det blir en bourbon här istället. Oh, jävlar vad du klunkar den, alltså. En 20 bourbon tror jag ni säger. Vad är det du lär barnen där, Whippet, alltså? Vad är det du lär dem? Men jäkla mycket fint kontor, alltså. Jättebra barnprogram här, manga och skit. Jättefina hentai, eller vad det heter. Jag tror det är hentai. Jag tror det där. Jag bara googlade det. Mangalicious. Var det där du skulle säga? Alltså barnprogram. Det är inte barnprogram. Ja, men det är bläckfiskar och skit. Ja, men... Vad äckligt. Sluta. Nu sätter vi oss och planerar här. Varför sitter du inte där borta på huvudstolen, eller? Jag ser, fan vad det är, jag ser på den. Det är inte din stol. Nej, jag vet inte varför jag satte mig här. Förvirrad maffiaboss. Du måste byta plats. Ja, men hur fan byter jag plats då? Fryser jag, eller? Ja, du sitter så här och håller för armarna, liksom.
Ja, så precis. Och jacka på mig. Och jacka. Det är kallt här inne. Men ska vi snacka whippet? Det är såhär mun. Och jäklar, du langade fram revolven där alltså. Ja. Nu passar ner den jävla käftsmällar. Kolla nu när jag langar upp revolver i mina kallingar. Ja. Hör du de i kalsongerna? Ja. Vart har du? Jag trodde du var med glas i mig. Nej. Det är så. Okay. Det är en picadoll av... Ja. Nu vill jag inte... Sätt mig ner då! Nu vill jag inte titta, nu vänder jag mig om här. Nej, jag vill inte se. Nej, den åkte upp i kallingar, på riktigt alltså. Too much for me! Too much information, nu sticker jag ifrån. Fuck off! Man kan sitta här med. Man kan sitta lite överallt i de här kontoren. De här små bebisdatorerna. Bebis-FFS. Men hallå Whippy, du har ju inte så här bombat ditt kontor med pengar och så här skit som ligger runt om. Alltså mitt har ju blivit nedstökat. Jag vill ju också stöka ner. Nej, du vill inte stöka ner. Mitt jag helt... vill stöka ner. Hur fan nej, stöka men du måste sälja såna här leveranser. Såna här, sätt dig vid datorn och gör det. Nej, det vill jag inte göra. Det så mycket orkar inte, men du har stökat kontor. Visa alla YouTube-pengar här. Alltså. Visa ja. YouTube-moneys! Kolla då. Åh jävlar! Vad fan pengar du hade? Alltså. Fan, har du så mycket pengar? YouTube money! Du har ju fan inte gjort ett skit med första käft! Det inte luktar dusch, första en dusch. Håller på att duscha där borta så ofta. Ja, jag står och duschar. Jag står inte och duschar. Jag kan inte komma in, han har släppt in mig så ofta. Nej! Han är fegis! Vänta, jag ska gå på Rädda Willy! Köpa sig guldigt plan och skit alltså. Ja, jag har faktiskt inte guldigt plan. Har du? Inte, nej, jag har inte heller det. Alltså, jag har faktiskt inte guldigt plan. Men det känns ju som en lite halvdålig investering alltså. Det är alltid typ någon, det är alltid någon recruit som om inte guldet går upp i värde, då är det... Ja, då är det där grejen. Softis, nej, gör inte. Softis. Jag tänkte jag skulle... Sluta. Men kom, alla vi ställer oss upp så tar vi en fin selfie och sen så fallskärmar vi ner då. Och så skjuter vi alla på varandra medan vi fallskärmar, det är grejen. Hur har ni kommit upp? Ja, vi är på taket. Ja, vi är på taket. Hur fan kom ni upp? Jag vill också upp. Jag ska bara gå ut där utan att... Exit to roof. Kolla, ska vi skjuta någon fler? Sluta nu! Ligger proximitet där. Skjuta! Skjuta! Nej, han springer! Sluta nu, jag vill också hoppa fallskärmar. Fan, bara blink. Vi är nere, Whippet. Vi är nere. Fel håll. Men vad är det? Där! Såg du också det där? Vad gör du? Du gick! Du bara sprang rätt ut över kanten! Du stod och hoppade ner! Det såg skitroligt ut! Ramla inte. Vänta, jag vill dra fram något också. Det är ju lysande. Lysande, Sikan, lysande. Kan jag inte tända min ficklampa? Jo, sitta. Åh, vad gulliga det är! Nu bara står där. Det är spöktimmen alltså. Nu hoppar jag ut här. Okej, vänta en sekund. Hoppa! Hoppa! Så att jag klättrar ner för kanten? Nej, jag har ingen fallskärm, fuck my life! Han är ju fallskärm! Han är ju fallskärm! Whippet av det! Chris Whippet died! Hur fuck gjorde jag hoppa utan fallskärm? Vad håller jag på med? Oh, är du suicidal eller? Ja, oh, jag ser det uppe i Softis. Nej, jag vet. Det är ert fel. Ni sa såhär, kom ner hit! Jag har en video jag är redan för. Softis dog nu! Jag körde rätt in i husväggen och jag dog av det. Det där bullets eye. Men hörni, alltså det har varit ett riktigt nöje att spela med er. Jag har en sista present till er, så att kom och ställ er så. Hoppa in här, vi kommer hämta, vi går hämta Whippet den också. Men kan man sitta fler i den här? Vi ska inte sitta i bilen, vi ska Whippet. Det har varit ett nöje med vänner. Det är en fin present. Det har varit så jävla kul att lira med alltså. Ni är galna och sköna. Och tack till alla som har kollat. Ifall ni tyckte om det får ni gärna lämna fet tumme upp och kolla in era kanaler. De finns länkar i beskrivningen. Och annars så får jag bara önska er all lycka till med äktenskap och hoppas alla hjärtans dag kommer upp snart. Hitta på att ta någon kryssning eller gärna på isigt, okej hörni? Men ha det bra hörni, tack så fan för att alla som har kollat och tack för er och nu brinner jag så att ha det bra. Hejdå!